Jag har så. Då har jag jobbat i 3,5 timmar. Håller på att somna. Har huvudvärk. Jag håller på att somna. Jag mår piss. Alltså det känns som att någon hamrar mig i huvudet. Jag mår nästan lite illa. Någon att du blir beroende, va? Ja. Det är alltså lite ont i huvudet. Men det känns som att det börjar bli bättre. Jag mår bajs. Det känns verkligen som att jag fuskar. Känner mig jättepigg. Klockan är 10:45. Jag tror inte att jag kommer somna på ett tag. Ja, första dagarna gick det mycket ner och sen lite upp och sen lite ner. Sen fick jag dricka en energiburk hos läkaren och mådde jättebra. Och sen dess hemåt, ja, helt okej.